En elev i rullstol kommer in på skolan och möts av en assistent. Dörren till korridoren öppnas automatiskt. RGRH, Riksgymnasiet för rörelsehindrade, Stockholm. Välkommen till RGRH, skolan med tillgänglig lärmiljö. Ett luftigt klassrum, en datorskärm på varje bord och en smartboard längst fram. I ett uppehållsrum samtalar fyra elever runt ett bord. Trygg gemenskap och delaktighet. Några spelar kort med korthållare framför sig, någon dekorerar en pumpa med blommor, någon drar en rullator efter sig in i gymmet, som har många specialmaskiner. Hälsofrämjande lärmiljö för habilitering och fysisk aktivitet. Elevboende med ljusa trämöbler och mjuka soffor. Elevboende med goda villkor för ett självständigt liv. RGRH erbjuder undervisning för dig med fysisk funktionsnedsättning med behov av habilitering. Allt anpassat efter dina förutsättningar. Vi har estetiska programmet, SAM och individuellt alternativ. I Stockholms stads gymnasieskolor får du plats att växa, utvecklas, utforska och trivas. Här skapas möjligheter för din framtid.